här, men alla andra flygbolag liksom, har, åker med Air France, då är en fransk pilot. Åker med British Airways, då är en brittisk. Men Ryanair, de har inte råd med så här bra piloter, hänger med. Det känns som att de andra så här konstiga så här öststatspiloter som man sitter där och de bara... Hello? Hello? This is your captain speaking. I am Dimitris Polontodjolobodjolob. I will be your pilot for today. I fly to London, Paris, or Barcelona. I do not know. But I will find out before we land. I do not know if you know, but I'm a little drunk. It's okay. My co-pilot is from Spain. It's Pablo. Pablo, say hello. He's a little high. Pablo. Hola. Thank you. Yes, we will fly to wherever we are going, and if the plane crashes, you will see us jump out. Okay, thank you, Ryanair. Det är ju verkligen så. Alltså, Ryanair, det är så skitigt, det är så fattigt, det är så äckligt, men det är så billigt att man kan inte klaga. Ja, men det är som så här, förseningar i tunnelbanan, man kan inte klaga för att, vad fan, vad ska man göra? Liksom, okej, det är inte så billigt, det är fint dyrt. Nej, men det är också så här klassisk grej, åka tunnelbanan. Alltså, har vi folk som plankar där? Planker. Alltså sluta, jag vet inte, lägg av. Okej, men jag var på Lidingö och skulle vara, nej. Fan, söder, och jag vet att ni alla plankar smuts. Skämt som bara, nej, jag betalar 40 spänn typ. Fuck you, ingen betalar. Jag plankade förut. Alltså jag är nästan, ni vet det finns olika spärrvakter som sitter i spärrarna. Ni vet det finns ju de här seriösa vakterna som bara sitter och väntar på att man ska planka. Och du vet, bara sitter där bara. Du vet de jävlar. Och så finns det de som blir upprörda när man plankar, som bara du vet, ja. Och för mig, ja, alltså för mig, det är som kryptonit. Det som är allra värst för mig, det är de svarta spärrarna. Jo, men så äldre svarta män som bara sitter i spärren och plankar och kollar på mig bara, you are being such a nigga right now. Så. Men ändå, det är det som är grejen, för att liksom planka på något sätt ändå, man plankar ju inte för att man har pengar, hänger du med? Man blir inte bli som att du är rik och man, nej, jag går till USA för att jag vill liksom. Jag har inte råd med flyget, jag vill gå. Nej, men alltså det är ju så, du plankar för att du har inte råd att betala, för att det är dyrt, vad fan liksom, man vill inte göra det. Men jag tyckte ändå liksom att det roligaste som finns, alltså det är att åka pendeltåg. Jag bor på pendeltågslinjerna och de är alltid försenade. Och det är alltid samma ursäkter också, det känns som att det är två pers som sitter med en tärning med två alternativ på fyra sidor, hänger med. Han bara, hej damer och herrar, tyvärr så blir tåget inställt på grund av, vänta. Ja, det är signalfel igen. Sommar, vinter, vår, spelar ingen roll om man signalfel, man bara, lagar det för en gång! Ja, fan. Alltså vad är det för snubbar som kommer ut och bara, det blir samma att göra imorgon. Säg att det funkar, blir en olycka, skyller vi på den svarta killen. Ja, det är du på nu, sorry. Ingen vet vem du är, så spelar ingen roll vad du gör. Nej, men jag hade tänkt avrunda, det har varit jävligt kul att få... Ja. Men hur skulle det vara om massa invandrare blev inkvarterade i poliskåren? Vill du att jag ska köra den? Kanske. Vill ni att jag ska köra den? Ja! Yes, okej. Okay. Det blir jättespontant. Jag kom på det här nu. Jag tänkte, och han sa, då tänkte jag att det skulle vara... Nej, men det är ändå en intressant grej. Du vet hela den här integrationsfrågan, man försöker få in fler invandrare. Det vet ni, försvaret. Det finns ju en massa... Eller, det var Mohammed, ta på det här bombbältet och spring! Nej, det var så när jag gjorde lumpen och bara, okej, han granatträning, Kodjo. Ställ dig där ute. Man bara, va? Nej, men du har erfarenhet, det vet för du är från Afrika. Kom igen, man ställer ute. Nej, men det är ändå en viktig grej, för man vill ju integrera sig invandrare och svenskar och få liksom allting att bli en enda liksom homogen. Jag vet inte ens vad homogen betyder. Men, alltså att allting ska funka. Och det roliga grejen är att de försöker göra det inom poliskåren också. Liksom inför varje höst, det är alltid samma grej. De har en stor jävla plansch där det står såhär, bara,
Svenska polisen söker invandrare och folk med etnisk bakgrund. Jag tror att de lägger in det här etnisk bakgrund, eller invandrare, bara så att invandrare inte ska bli lackade, för jag menar. De som inte kan svenska bara, vem kallar du etnisk jävla? Mamma, kör hon. Etnisk jävla. Nej men det är ändå så en rolig grej, och jag kan tänka, visst, skratta nu, men fattar du när de här snubbarna kommer ut och ska börja jobba liksom? En helt vanlig dag sitter medelsvensson där med sin Volvo och sina 2,5 barn, och har precis åkt från sitt radhus och håller på att köra på vägen, och han bara, woo! Stanna jag. Det är Aina. Tack så mycket för mig, mina damer och herrar. Jag är kul att prata med er. Ses igen. Tack igen. Tack för ikväll. Ha en fortsatt trevlig kväll. Välkomna tillbaka.